På Engsonskolan så finns kreativitet och engagemang. Vi använder teater och musik för att förstärka kommunikationen och locka fram elevernas lärande och uttryckssätt. Här finns plats för oss att växa. Räkna, skriva, teckna, växa. Vi håller nu på att förbereda en föreställning där alla elever får ta olika roller. Man jobbar på scenen eller man jobbar bakom scenen. Man kan jobba i ateljén med kulisser, man kan jobba med marknadsföring eller biljetter eller göra i ordning lokalerna. Och har tema som engagerar hela skolan och alla skolans lärare. Men framförallt teater- och musikläraren som kommer från Täby kommuns kulturskola. I en kreativ och engagerad miljö lär man sig på sin nivå utifrån sina förutsättningar och alla är välkomna. Engsonskolan.